Ja, välkomna till Sonny Erikssons WTA-turnering i San Diego Acura Classic, och det handlar om final. Och det är en mycket spännande final, inbillar mig att det kommer att bli, mellan Kim Clijsters, som vi ser i bild, mot Maria Sharapova. Två toppspelare, tvåa och fyran i världen. Rolf Norberg heter jag, som är med under den här finalen. Kim Clijsters vann i sin semifinal igår mot Nicole Vaidisova med 6-2, 7-6. Hade en ledning i det andra setet med 3-0, men släppte upp Vaidisova till ett tiebreak, men det vann hon ganska så övertygande, 7-0. Sharapova hade en svår match mot Patrishnider, 7-5, 6-4 för ryskan i den semifinalen. Här har vi då Kim Clijsters väg fram till final. Kim Clijsters, som har blivit 23 år, kommer alltså från Bre i Belgien. Vunnit 32 singeltitlar. Det kan bli den 33:e. Två i år, i Warszawa och i Stanford förra veckan. Och är i uppenbar bra form. Det är två också tidigare världsettor som är på banan. Clijsters blev ju det i augusti 2003, och Sharapova blev det förra året i augusti. Inbördes möten så leder Clijsters med 4-0. Förra året möttes de två gånger. I US Open och Miami, två storturneringar. Clijsters vann i US Open och det handlar om tre set. 6-3 i det avgörande setet, och var mycket hårt. Och jag inbillar mig att det kommer bli ganska så hårt även den här gången. Maria Sharapova har imponerat i sitt sätt att serva. Släpper inte gärna ifrån sig några servar. Får in många av sina första servar, och det är hårda servar som hon slår till med. Överhuvudtaget så har hon ju ett bra tillslag i sina slag. Clijsters har ju också, det är naturligtvis kanske inte lika klockrent som Sharapova, men Clijsters har ju den fördelen att hon rör sig otroligt bra. Mycket snabb och stark ute i hörnen. Springer upp de allra flesta bollarna. Prispengar är det mycket. Det handlar ju om en 10-1 turnering, en mycket totalt prispengar, och vinnaren får ju en hel del, $196,900, $100,000 till andra pristagare. Det är ettan och tvåan, sidade spelarna, som är på banan också. Det är inte så ofta det sker. I år är det sjätte gången som ettan och tvåan möts i final. Och den som har varit sida tvåa har vunnit tre gånger utav fem. Se hur det blir i den här matchen. Då en överblick över San Diego Tennis Center. Det kallas för La Costa Resort and Spa.
Det är i alla fall Maria Sharapova som börjar serva. Man kan börja matchen på ett bättre sätt. Annars har ju Sharapova serve tidigare matcherna var hennes bästa tillgång. Men kommer nog bli bättre än den första poängen. Kommer få många bollar att slå på Sharapova i och med att Clijsters är så snabb och hinner upp de flesta bollarna. Och är också stadig och säker ifrån baslinjen. Se om ändå Sharapova kan ha tålamod att invänta den rätta bollen att slå till på. Hon är serven, servar mitt på Clijsters. Det är svårt att hinna undan när serven kommer med sådan fart som ni gjorde här. Kommer tillbaka bra i gamet efter att ha legat under med 0-30, Sharapova. Fick ordning på sina grundslag. Bra fart på bollen. Clijsters var nöjd med sin semifinal igår. Kände bollen riktigt bra. Hade bra timing. Och det mesta fungerade ypperligt för belgiskan. Starkt gjort utav Sharapova, hinna med att returnera den hårda första serven från Clijsters. Kvickt upp mot tvådans sida. Lite felträffar på backhandsidan som i normala fall är ett bra slag från henne. Ett, till och med ett vapen kan man säga. Hon har en mycket bra vinklad backhandcross som är svårfångad. Här får hon ingen riktig träff på bollen.
Så bra gjort utav Sharapova som kommer åt med sin raka backhand. Kommer ner så härligt till bollen för att sedan kunna avgöra. Har breakchans. Ett dubbelfel från Clijsters och Sharapova bryter. Maria, it's your first tournament back since Wimbledon. You're through to the final. What's been working really well for you this week? I've just been really solid. I feel like I've been moving well. You know, I've played against four different types of players and, come out with a two-set win. So I'm pretty excited, but this is going to be another tough one, and I'm looking forward to it. You've had really tough matches against Kim in the past. What do you think will be the key against her today for you to win? I just got to be consistent. You know, I got to serve really well. That's always really, that's a key against any top player. But, I'm looking forward to it. I haven't beaten her in any competition, so I'm very looking forward to getting a win. Thanks, Maria. Good luck. Ja, hon hoppas på att serven ska fungera. Det är ett viktigt slag för henne i den här matchen. Första poängen i det tredje gamet var en Clijsters, 0-15 alltså. Samma läge då som i det första gamet för Clijsters, men där lyckades ändå Sharapova vinna det gamet. Som om Clijsters inte räds Sharapovas första serve och står nästan på baslinjen för att returnera den. Där kom den en backhandcross jag talade lite om tidigare från Clijsters som hon har, och det tycker jag är ett vapen, och det är ett vapen som hon borde använda väldigt ofta, i alla fall så fort hon kommer åt just mot Sharapova som har lite svårigheter att vara snabb i sidled. Tre stycken breakchanser, bryta tillbaka. Talar man om vinklade crossbollar så var den där alldeles ypperlig förstås. Det är dubbelfel. Andra för Sharapova. Clijsters bryter tillbaka. 2-1 ryskan i ledning. Det har varit ganska tufft spel ifrån baslinjen. Högt tempo. Och den som har lyckats få en bra placeringar på sina bollar har ju vunnit dem. Som den där. Härlig borrankross. Kan det bli bättre än så? 15 love. Thank you.
tvärtort där utav Sharapova som står kvar nere i backhandhörnet. Läser spelet mycket bra. Annars hade ju Clijsters hela Sharapovas sida att slå målen på. Men valde samma hörn. Där står rysken. Retur. Att få in första servarna för Clijsters är ju viktigt. Andra servarna kan bli för korta. Många första servare än Clijsters, 40%, och kämpar med att få in de servarna, kanske hänger på uppkastet, inte riktigt stämmer. Net, Sharapova pressar ner Clijsters långt bakom baslinjen och har svårt att försvara sig ändå därifrån. Breakchans. Hon bryter för andra gången. Maria Sharapova. Spela starkt ifrån egen baslinje med bra längd och också hårt tillslag. Clijsters har svårt att hinna med och försvara sig. Och det skulle ju vem som helst ha. Det är väldigt hårda bollar hon får iväg Sharapova. Sharapova har inte vunnit första poängen än i sina egna surge. Och pappa Juri undrar vad hon håller på med. Konstigt att Sharapova har fler missar. Hon satsar ju stenhårt varje tillslag. Det är klart att det blir en del missar. Men många vinnare också. Där har hon lite otur med nätkanten. Clijsters hade blivit en bra placering på bollen.
en bra lagd stoppboll. Och det är efter en ganska så lång bollduell som Clijsters bryter av spelet med denna boll. 15. Sharapova inte riktigt med att den ska komma stoppboll i det här läget. Och det är två stycken breakchanser att bryta tillbaka för Clijsters. Verkar ha svårighet att hålla sina egna servar. Han servar inte alls lika övertygande som de tidigare matcherna Sharapova. Det är fjärde dubbelfelet och Clijsters bryter tillbaka än en gång. 3-2 Sharapova. Jag har fått en fråga från Johan i Tumba här. Hur det ser ut för Pim Johansson då, om han kan delta i US Open. Men Pim var ju med i en challenge-turnering inte allt för länge sedan. Vann första matchen men gav upp i den andra av någon anledning. Jag vet inte riktigt vilken anledning det var, om det var den tidigare skadan som slogs upp. Men var det så tror jag inte han kommer att kunna vara med i US Open, tyvärr. Jag hoppas att han får ordning på sina skador, Pippi. Han behövs i svensk tennis. Bra fart, bra länk. Sharapova hinner inte med att ta tillbaka racken i tid. 2-3 är alltså i det första setet när Clijsters nu servar. Första serveset i matchen. Nu kommer den första servarna in för Clijsters oftare. Dubbelfelet. Det är bra bolldueller i den farten, att kunna ha kontroll på bollen då. Starkt gjort. Och Clijsters är den stabilare i långduellerna. Tre. Sharapova har förlorat ganska enkelt de två senaste servegamen. Intressant att se om hon kan få in sina första servar bättre. Hon behöver det. Sharapova drog ner på farten lite på första serven. Inriktar sig på att få in den helt enkelt. Thank you.
gjort ifrån sig några misstag nu, Clijsters. Hon har kommit in i en bra period, ser det ut som. Bra press på bollen och undviker att missa. Bra kombination. Det är starkt. Nu kommer vi fram och spelar serve volley. Och det är inte den här traditionella volleyn. Det är inte så ofta man ser det från Sharapova, utan det är drive volley som gäller både på forehandsidan och backhandsidan. Det ser lite riskabelt ut, men hon brukar kunna handskas med det på ett säkert sätt. Thank you. Tempo på bollen hon har, Clijsters, och som fotarbete hon har också, kommer hela tiden rätt till bollen, och i och med att hon har det här fotarbetet, Clijsters, så kan hon också driva upp tempot på det sättet hon gör. Spelar de bländande, Clijsters. Och det kan vara den tredje gången som hon bryter Sharapovas serve i rad. I så fall. Möjlighet till det nu. Första serven kommer in igen, och när turen blir kort, då tvekar inte Sharapova. Bra gjort utav Sharapova, håller ihop spelet, håller serven och leder med 4-3. Ja, Kim Clijsters hade möjlighet att bryta i det förra gamet, men Sharapova fick ordning på sina servar och lyckas då hålla serven. 4-3 leder ryskan med. Det
är så elegant, njutbart. Lever lite farligt här när hon inte får in sina första servar tillräcklig mängd, Clijsters. Inte andra servern heller. Tredje dubbelfelet. Hård retur på en första serve från Clijsters. Så snyggt gjort utav Clijsters. Så ute i föran hörnet så ligger hon ju nästan ner i split för att kunna returnera den här bollen. Det ser ju otäckt ut varje gång hon gör detta. Och passeringen är inget fel på heller. Satsar hon lite för våldsamt, Clijsters. Och det är en viktig poäng detta. Breakchans. Så ett nytt dubbelfält, en fjärde. Och Sharapova får serva för det första setet. Hon har inte lyckats vinna första setet på Kim Clijsters vid de fyra tidigare tillfällena när man spelat mot varandra. Vunnit andra set vid två tillfällen, men aldrig någon gång det första setet. Bra läge nu för Sharapova när hon ska serva. Sen hon ska avgöra Clijsters. Och Clijsters har rökat på sina misstag ganska rejält.
långt ut utav Sharapova, och det är två stycken chanser då för Clijsters att bryta tillbaka. Jag kan förstå att inte pappa Juri är nöjd och spridit lite väl mycket i det här gamet, Sharapova. Störtsäker med sin drive volley. Ute med sin split igen, Clijsters. Slår hon ut sig. Redan två stycken breakchanser. Sharapova skaffar sig setboll. Poäng man har skådat. Vilken otrolig poäng utav båda två. I stenhårt tempo. Bra placeringar på slagen. Lång bollduell. En av de längre också som har spelats. Enastående slagduell från båda två som då Kim Clijsters till slut vinner. Och det handlade ju om setboll för Sharapova. Räddar den här situationen också, Clijsters. Och fångar upp bollen i sista ögonblicket och skaffar sig en breakchans. Perfekt, den backer får han volley. Strax innanför sidlinjen. Och vilket game. De senaste sista tre poängen i gamet var ju enastående bollar allihopa. Det förra gamet var fyllt av slagdueller, enastående sådana också. Där till slut Clijsters och segrar nu de flesta. Lyckades bryta tillbaka.
I underläge ändå då förstås med 4-5 när hon ska försöka försvara sig och vara kvar i det första setet. Det är ändå den första serv som Clijsters slår in. Och Sharapova är tydligen beredd på att bollen ska komma ut på förhandssidan. Väl förberedd i slaget. Tennis på absolut högsta nivå från båda två. Får en otrolig fart på bollen, Sharapova. Korta crossbollarna från Clijsters ger resultat igen. De har Sharapova lite svårigheter att komma ner till. Och hinner kan inte på det viset den här bollen inte returnera, slå till bollen hårt. Utan då blir det en liten form av räddning från Sharapova, vilket inte hon är direkt någon expert på. Och där kan Clijsters då slå till istället. Bra längd på bollen från Clijsters. Alltid svårt när bollen kommer hårt nära baslinjen. Bra jobbat igen utav Clijsters fotarbete. Just de här vinklade bollarna klarar hon mycket, mycket bättre än sin motståndare. Avslutar gamet med ett service. 0-30 läge var det i gamet. Reparerar det på ett väldigt fint sätt, Clijsters. Och det är 5 lika. Kan inte ens Clijsters nå. Med eller utan split. Fantastisk vinkel hon får på det här slaget, Sharapova.
på linjen. Jag ska inte få in den bollen, Sharapova, inte så konstigt heller. Hon är ju hård press av Clijsters. Får han. Slår ut sig. Sharapova samlar ihop sig. Mycket starkt gjort av henne. Hon förlorat de två tidigare gamen. Men kommer igen. Så har gamet fram till 6-5. Johan Tumba lyssnade tydligen inte när jag tog upp hans fråga. Han tagit upp den än en gång. Det handlar alltså om hur det ser ut för Pim-Pim. Om man kan kunna delta i US Open. Pim-Pim deltog i en challenge-turnering för ett tag sedan. Och då vann han första matchen men gav upp i den andra matchen. Sen så det blir inte så ljust ut att kunna vara med i US Open. Men jag hoppas naturligtvis på att skadorna ska ge med sig och att han kan vara med och delta i stora tävlingarna här framöver. 5-6. Lite för ivrig att avgöra Sharapova. Tredje serveset från Clijsters. Och Sharapova har inte slagit något. Vilket det är lite märkligt med tanke på en sån hård serv hon har. Ja, hon kan inte missa den. Var några decimeter innanför linjen, var ingen fara. Hon satsar ju stenhårt. Stor respekt ändå för Clijsters. Att hon ska kunna hinna upp allt. Ja, det här handlar om andra servar. Då är det svårt. Och är Sharapova beredd att hugga till som en kobra. Och det är setboll. Jag tror hon blev överraskad helt enkelt där, Sharapova, på att den serven gick in. Hon var inte beredd på det. Jag trodde den skulle gå utanför servlinjen.
bra retur av Sharapova. Och det handlar igen, det är också mycket om att Clijsters har svårigheter att få in sina första servar. Och det är en ny setboll då för Maria Sharapova. Har jag haft en tidigare i gamet. Ett grovt misstag av Clijsters i sin fora. Och det första setet går till Maria Sharapova med 7-5. Och första gången som hon vinner första setet mot Kim Clijsters. Första setet gick alltså till Maria Sharapova med 7-5. Ett stenhårt set där ändå Sharapova var den dominerande. Ledde med 5-3. Men Clijsters kommer tillbaka. Men till slut då så kan inte Clijsters ändå stå emot Sharapovas tunga offensiv. Clijsters slår vi kanske de mer spektakulära poängen, men Sharapova lyckas vinna de viktiga. Så strålande spelet utav Sharapova. Jag har fått en fråga här förresten. När börjar US Open? US Open börjar den 28 augusti. Och det ser vi fram emot. Det kommer bli många tennistimmar på Eurosport ifrån Flashing Meadow. Satsar hon lite för hårt, Sharapova. Ville verkligen avgöra den poängen. Men annars så spelar hon faktiskt väldigt bra. Hon tillåter ändå inte Clijsters att sticka upp och dominera allt för mycket. En och annan poäng blir ju så att Clijsters kan dominera. Men inte så många. Det försöker då Sharapova se till genom att i tidigt skede trycka till bollen. Fick hon tillfälle då Clijsters att styra spelet. Och det gör ju mycket bra. Det är breakchans.
så bra spelat. Bollarna sitter som klistrade ner i Clijsters hörn. Varit framme 10 gånger. Vunnit 7 av dem. Sharapova. Hon har ju sagt det, att hon satsar mer nu på nätspel. Sin slice, Clijsters försökte i ett desperat läge. Sharapova håller serven och går fram till 1-0 i det andra setet. Jag har fått en fråga här från Molgan och Rudolf Bock. Vilken dam- och herrspelare är bäst i världen enligt mig just nu? Här spelare är självklart Roger Federer, och han kommer nog ligga högst upp ganska så länge till. Damsidan ska man ju naturligtvis säga Amelie Mauresmo, hon ligger ju etta, men jag tycker nog ändå att Justine Henin Ardenne är den bästa just nu. Kommer slicen in, hinner med att returnera den. Och det är ju bra kontroll på det slaget från Clijsters. Ett svårt läge där, kära på. Hon stod någon halv meter innanför baslinjen och så kommer det boll med bra längd från Clijsters, och då hinner inte hon flytta undan fötterna, kära på, tillräckligt snabbt i alla fall. I det andra sättet.
lite för många missar nu utav Clijsters. Så snabbt fram på nät. Avgör igen med en drive volley. Bra sörgen utav Sharapova som håller blankt. 2-1, ryskan i ledning i det andra setet. Ja, på måndag så börjar ju en WTA-turnering i Stockholm. Nordea Nordic Live Open som man inte får missa. Bland andra så är det Anastasia Myskina som kommer dit för att spela. Sofia Arvidsson, bästa svenska. Johanna Larsson också fått inträde till turneringen via ett wildcard. Ett annat intressant namn är den unga danskan Caroline Wozniacki. Så gå gärna dit och titta, det blir många bra matcher där. Springer in den forehandcrossen Clijsters. Det är också möjlighet då att vinna sitt sörgen blankt. Och det gör hon också. Två senaste gamen har gått blankt till servaren. Och det är 2-2 i det andra setet. Sharapova hade ett hårt servegame i första gamet. Därefter har det gått ganska så lätt för servaren att vinna gamet. Nya bollar och då passar också Sharapova på att byta racket till en kanske något hårdare strängad racket för att få bättre kontroll på bollen. Då flyger bollen lite extra. Kommer snabbare. Det är första servesset för Sharapova. Det är lite märkligt. Ja. Det är väl på gräns. Jag tror inte det är rätt faktiskt. Men Clijsters protesterar inte. Hon har ju möjlighet att överklaga. Ta en chansning. Men hon brydde sig inte om det. Hon har två möjligheter per set.
döms den ut. En besviken Clijsters. Får se domarens arm komma ut. Hon borde kanske ändå ifrågasätta det här domslutet Clijsters, men hon bryr sig inte om den här gången heller. Ja, det gjorde hon rätt i. Femte dubbelfelet. Det är ganska så lätt game igen då till Sharapova som går fram till 3-2 i det andra set. Tillbaka igen då i finalen i San Diego. Noppo Yngve har en fråga här om det var någon svenska med i just den här turneringen. Det har det inte varit. Alla svenskor koncentrerar sig nu på Nordea Nordic Light Open som börjar på måndag på Stockholms stadion. Två, tre när Clijsters servar. Säga imponerad av just Sharapovas sätt att röra sig. Hon har blivit snabbare, förbättrat sin snabbhet sen tidigare. Inte kanske smidiga sättet har hon, men förflyttar sig ändå snabbt. Hon gör ju helt rätt att komma fram, det är ett bra läge. Hon träffar bollen något sent. Stoppbollen. Hon har lyckats med det tidigare i matchen. Hon har inte slagit så många, men de gånger hon har gjort det så har hon vunnit poängen. Och just från backhandsidan som stoppbollen har kommit. Hon har sin dubbelfattade stil där när hon ska till att slå stoppbollen, men så släpper hon ena handen när hon träffar bollen. Överraskar Sharapova. Inte med drive volley i det läget. Måste försöka träna in en traditionell volley också. I just de pressade lägena. När man måste ut på kanterna så måste man nog släppa också ena handen. Lika. Ja, det är strålande. Kommer fram mot bollen på ett väldigt fint sätt. Kommer under bollen också när hon slår till.
Starkt gjort att passera. Sharapova gör väl ett litet misstag där som inte täcker bättre just den raka passeringen. Måste följa bollbanan bättre, Sharapova. Lämnar en för stor öppning där. Och ska lämna öppningen större då och andra hållet. Svårare att slå bollen kross i den situation som Clijsters befann sig i. Risker skulle man väl säga. Slår bollen mitt i banan. Clijsters och skaffar sig tre stycken breakchanser till en ledning. Till att ta ledningen till 4-3. Var då för Clijsters att bryta. Så lyfter hon ut bollen Clijsters. 0-40 läge är nu Juice. Serviceet. Nu kör jag på va. Ut och köra på att vända på detta. Kommer tillbaka från ett 0-40-läge. Med bra server förstås. Men också precisa grundslag. 4-3 ryskan i ledning. Jag har fått en fråga från herr Olsson i Smygehuk. Och varför når oftast inte Clijsters upp till sin normala standard i rivalmötena med mot ena Arden? Och det är ju en fråga som man verkligen kan ställa sig. Det är svårt att svara på. Jag har själv undrat varför, men jag misstänker att det är någon slags inbyggd respekt för ena Arden sedan tidig ålder, junioråldern. Och stor respekt. Det handlar mer om mentala saker än om själva tennismässiga, misstänker jag. Förlorar ju stort sett varje gång, och senaste gångerna i alla fall, senaste åren mot Kina Arden, Kim Clijsters. Måste hänga på mentala spärrar.
Vi är väl Acosta Resort and Spa, som det här heter, i San Diego. Kajsi servar 3-4. Ja, inte så långt bort att de kan vinna poängen med sin vänster hand. Sharapova, när hon är illa ute, då släpper hon över racken för att slå med vänster hand en föranslag. Tekniska problem som teknikerna förstås försöker reda ut. Ber om ursäkt för det här, men hoppas att den normala bilden ska komma tillbaka alldeles strax. Vidare får vi nöja oss med lite översiktsbilder över La Costa-området. Bilden är tillbaka och vi ber om ursäkt för bildöverföringen inte riktigt funkade, men det gör det nu. Och Clijsters höll alltså sin serv förra gamet fram till 4-4 då, och det är Sharapova som vann första poängen i sitt egna servegame nu. Thank you.
Hon är helt fenomenal på att ta upp svåra bollar, Clijsters. Men det är också väldigt bra gjort utav Sharapova att hålla sig lugn och inte bli allt för imponerad utav Clijsters alla räddningar, utan Sharapova placerar in bollarna på ett mycket fint sätt i varje tillfälle för att till slut kunna avgöra. Clijsters har väldigt få missar i det andra setet, medan Sharapova hade en hel mängd, men ändå är det fyra lika. Här gången misslyckas hon med stoppbollsförsöket, Clijsters. Hon är en liten bit bakom egen baslinje, vilket försvårar det hela. Man bör vara inne någon halv meter i banan för att slå stoppbollar. En bättre chans att lyckas med och mindre chans för motståndaren att hinna upp bollen. Hon har bra känsla vid nätet, Sharapova, underanläggning som hon lyckas med. Så snyggt hon gör detta i stoppbollen. Blev en härlig underskruv på bollen, den studsade i princip tillbaka till henne. Tutsar på nätkanten och in. Den trillar över på Sharapovas sida. En bra underskruv på den bollen, och det är väl det som gör också att bollen till slut trillar över på ryskans sida. Det är en breakchans. Mycket viktig poäng som det var.
får inte toppspinnen på bollen. Hon är lite för hårt pressad för det kanske, Clijsters. En ny chans spelar hon sig fram till belgiskan. Att bryta Sharapovas serv och få serva för det andra setet i så fall. Får inte till det i de allra viktigaste poängen, Clijsters. Ändå handlar det om en andra serv från Sharapovas. Det är var mycket skruv på den i och för sig, som var relativt svår att returnera, men ändå. Det är tre stycken returer i rad som hon missar, Kim Clijsters. Och Maria Sharapova går fram till 5-4. Ja, de viktiga poängen vinner Sharapova. Det hon vann det första setet på och det är det hon leder det andra på. Jag har fått en fråga från Carl Anton i Vita bergen här. Hur fungerar det när man utmanar eller tar en chansning om en poäng? Det handlar om domslut här då. Om till exempel Kim Clijsters slår en forehand ut med linjen. Hon tycker att bollen är rätt men domaren har skrikit ut. Så har hon rätt att tillkalla Hawkeye, alltså det vill säga en bild på det verkliga nedslaget. Är då det här nedslaget på linjen? Så har hon fortfarande två möjligheter kvar att ta fram den här Hawkeye. Men visar sig att bollen är ute, utanför sidlinjen, så tappar hon en möjlighet. Har en möjlighet kvar då att tillkalla Hawkeye just det sättet. Sen har hon ytterligare två möjligheter i nästa sätt. Så fungerar Hawkeye. Det är alltså en bild som kommer fram på nedslaget. Och då får man verkligen se om bollen är rätt eller fel. Ett svårt läge nu för Kim Clijsters när hon är i underläge med 4-5. Måste vinna detta game för att vara kvar i matchen.
precis utanför baslinjen. Lyfter ut bollen istället för att trycka till bollen. Besviken kära på att hon inte kan få in den bollen och fick en möjlighet att kunna vinna poängen. Clijsters spelade lite fel där, tyckte jag, slå en crossboll istället för en rak. Lika. Klarar upp den här situationen ändå på ett bra sätt, Clijsters. Fem lika stod ju förstås också i det första, men där ryckte Sharapova med 2G. Försöker få till den sneda backhandcrossen som är många gånger väldigt effektiv, men är inte med i riktigt i kontrollen. Den var det bra längd på från Clijsters. Just foranslaget har hon inte någon riktigt flyt med i Clijsters. Där hamnar bollen någon halv meter utanför baslinjen. Och än en gång. Så landar bollen några decimeter utanför Sharapovas baslinje. Sharapova är stark i sin offensiv. Tar hand om det här gamet. 6-5 leder hon med ryskan. Ja,
Jag har fått en fråga här som gäller mig själv. Vilket år avslutade du din tenniskarriär? Är det någon som frågar? Ja, det var 1979-80 där någonstans jag råkade ut för en handledsskada egentligen mitten på 77 som aldrig riktigt gick över. Jag har problem med den fortfarande förresten. Och det hämmade mig väldigt i spelet, framförallt när jag skulle slå foran volley och serve. Och utan de slagen så är det svårt. Serve har väl inte haft någon direkt i och för sig ändå. Men ändå så behövdes det. Så jag höll väl på mellan ungefär 1972 till 1980 kan man säga. Än en gång då så ställs hon inför svåra problem kring Clijsters och klarade upp det förra gången på ett bra sätt. 5-6 är det nu. Viktiga poängen till Sharapova. I det sånt här läge är det inte roligt att tappa den första poängen. Spela säkert Sharapova. Det är inget misstag, men det gör det mot Clijsters och det är 2 poäng från att vinna San Diego för Sharapova. Tre stycken matchbollar, titelbollar för Maria Sharapova. Alla de andra serve ska hon inte missa naturligtvis, Sharapova. Tycker att Clijsters spelar lite nervöst i det här gamet. Den bollen är rätt från Sharapova. Den tar mitt på Klim Clijsters baslinje och Clijsters kan inte hålla kontrollen på sin boll. Så Maria Sharapova vinner den här finalen i San Diego Acura Classic med 7-5-7-5. Och det var ett dåligt game hon gör det sista, Klim Clijsters. Annars var det väldigt bra spel under den här finalen. Framförallt i det första setet var det enastående spel. Sevärda baslinjedueller, klockrena träffar från båda sidor. Men Maria Sharapova, hon gör nog fler missar än Kim Clijsters. Och inte fler vinnare tror jag. Däremot så vinner hon de viktiga poängen i den här matchen. Vilket gör henne då till segrare. Det är Maria Sharapovas andra titel i år. Hon vann ju i Miami. Nej, Indian Wells var det. Och den här turneringen. Ja, det var allt ifrån San Diego. Nästa vecka är det Los Angeles.